Ja, det var strax efter lunch och vi fick ett larm från medarbetare att det kan vara ett pågående dödligt våld. En utomstående som kommit in på skolan och uppträdde hotfullt. Och ganska snabbt så förstod vi allvaret. Ja. Jag fick möjlighet att träna på det eller göra det som vi hade tränat på, inrymma och sätta oss i skydd. Vad är det ni gör när ett sånt här larm kommer? Först så behöver vi få reda på vad är det som händer. Och efter det så behöver det gå ut en signal att i det här fallet så skulle vi inrymma alla elever som var inne i byggnaden för att sätta sig i säkerhet. Men hur visste ni hur allvarligt det var när det här larmet kom och var kommer larmet ifrån? Inledningsvis så vet man inte hur allvarligt det är, utan det tar ett litet tag såklart innan man förstår innebörden av det hela. Vad är ett tag då i det här fallet? Svårt att säga, men ett par minuter kan det ha tagit innan vi förstår det fullt ut innebörden. Och då samlar du information från kollegor eller? Ja, men då får jag information, i det här fallet digitalt, och den informationen går till alla medarbetare så att man förstår att någonting farligt är på gång. Och i samband med det så agerar mina medarbetare på ett fantastiskt sätt och helt enkelt inrymmer och gömmer sig. Vem är det som tar beslutet om inrymning, som för övrigt är raka motsatsen mot utrymning för den som inte har hört det uttryckt? Man liksom låser in sig så att säga. Vem fattar det beslutet? Jag informerar i vårt system då att vi ska inrymma de som är inomhus och de som är utomhus ska ju ge sig iväg från skolgården. Men samtidigt så innan allting det här beskedet kommer från mig så vet ju alla att vi har tränat på det här. Så många har ju redan börjat inrymma och gömma sig innan beskedet kommer från mig. Och det har väl att göra med att vi har pratat om tänkbara scenarier, vi har övat personalgruppen och då är det också lättare att börja agera och sätta sig i skydd. Vi har haft ett par övningar. Det började den förra våren. Då hade vi utbildare från utbildningsförvaltningen i Stockholm som kom ut till skolan och utifrån PDV där personal fick träna, öva, ställa sig inför olika dilemman. För det är klart att det är väldigt mycket man bör fundera på också. Hur agerar jag i en situation som är helt förfärlig? Och sen har vi följt upp det även under hösten och haft återigen pratat om, men också tränat på att inrymma tillsammans med personal. Hur barrikerar vi oss i ett klassrum? Vad kan man ställa för en dörr till exempel? Men återigen pratat om de här olika frågorna som är förfärliga. Involverar ni elever i det här också? Eleverna har inte varit involverade i inrymningsövningar och utifrån de här frågeställningarna. Men pratar ni med eleverna om det värsta? Man pratar med elever om väldigt mycket i klassrummen och det är ju de enskilda pedagogerna, lärarna, fritidspersonal. Man pratar om samhället i stort. Och det här är ju en fråga som man såklart behöver prata om. Du nämnde ju en app tidigare som ni använder av där man kan ringa både 112 och larma internt så att säga. Hur stor hjälp har den varit? Ja, och i vårt fall så var det här en del som gjorde att det gick så pass väl som det kunde. Ett signalsystem som kunde larma oss internt, men det gick som sagt också till SOS Alarm 112. Så det är ju en del i att det gick bra. Sen har vi att vi har övat. Vi har enskilda medarbetare som kliver fram och ett kollektiv som tillsammans arbetar för att göra det tillsammans. Det ringer snart in Grimstaskolan efter helgen. Vad är viktigast just nu med tanke på personal och elever? Nej, men just nu är det fortsätta arbeta för att skapa trygghet, hjälpa till med stöd. För det är klart att stödbehovet ser olika ut. Det är någon som fick väldigt mycket stöd i slutet på veckan. Men för någon annan så kommer det nu efter helgen. Och då behöver vi som skolledning se till att det rätta stödet finns. Och vi tar hjälp av närliggande skolor, vi tar hjälp av stadsdelsförvaltning, polis, utbildningsförvaltning. Så väldigt många är med och hjälper till och stöttar. Men framförallt skapa lugn och ro och försöka komma in i en vardag igen.